Hallå, nu är vi i uthuset igen. Gröda huset, och det är dags för en ny coronalåt. Det är rekordlänge sedan vi gjorde den här. Men det finns lite corona kvar, som tur är. Så vi får lov att fortsätta. Och Hanna, äldsta barnet, boende i Malmö. Du är här en hel vecka nu och firar studenter och födelsedagar och jox. Och då sa du, vi ska göra en coronalåt ihop. Och det är ju helt rätt, för det har vi aldrig gjort. Och då hade du ju med dig ett låtförslag. Ja, Vienna av Billy Joel. Just det. Och inte Vienna av Ultravox, för det får bli en annan coronasession. Ja, och den här låten, den var en stor del av min barndom. När du och Elinor spelade den. Just det. Som duo två piano. Precis. Så den brukade jag lyssna på när jag skulle sova. Mm. Och den, vi hade gjort en liten demo-CD med sex låtar. Och det var Billy Joel, och det var Ella Fitzgerald, och det var Randy Newman, och det var Queen, och det var gott och blandat. Och den CD:n stod på repeat på din lilla CD-spelare varje kväll. Och så somnade du, och den fortsatte gå, och så när vi skulle lägga oss fick vi gå in och stänga av det. Ja. Så du har hört den tusentals gånger, säkert. Så er version av Vienna var ju den riktiga Vienna, långt innan jag hörde Billy Joel. Billy Joel hade ju snott våran version. Mm. Fint. Mm. Ska vi köra? Ja, okay. Till Elinor. Ja. Mm. Slow down, you crazy child. You're so ambitious for a juvenile. But then if you're so smart, tell me why are you still so afraid? Where's the fire? What's the hurry about? You better cool it off before you burn it out. You got so much to do and only so many hours in a day. Thank you.
sådär. Jag gjorde ett litet snubbel, men jag tror inte någon märkte det. Tvätta händerna! Tvätta händerna alla! Så får du näsbobis.